Du, Sista, du har faktiskt inför säsongen nu, hunnit med lite firande. Emil, din sambo Emil Jönsson, har fyllt 30. Hur firade du honom? Jag ställde faktiskt till med en överraskningsfest som han inte anade någonting om. Så mina barn, vänner och min syster roddade upp allting. Jag lurade iväg Emil hemifrån, täckte vår övervakningskamera med ett fake -kort och ja. Han kom hem till huset och alla var klädda i vitt och vi hade ett white party med en riktigt rolig kväll med de närmaste vännerna så det var väldigt roligt och jag har nog aldrig sett honom så chockad för han anade verkligen ingenting.